Hallå! Hallå där! Hej, hej! Svalare nu, på rummet. Vadå, har vi träffats? Det var bara lite problem med luftkonditionering. Vad hade ni på hjärtat? Ja, vi skulle vilja se vad ni har för aktiviteter. Ja, hade ni tänkt något särskilt? Ja, vad tycker du att vi ska göra? Ja, jag vet inte. Jag tänker stanna här vid poolen. Ja, vi äger ju inte varandra. Var och en måste ju få leva sin dröm. Ja. Jag gillar att hålla igång. Så jag undrar om du har något lite mer fysiskt. Faktum är att jag har en grej nu om en halvtimme. Det är en sorts cross country i bergsterräng kan man säga. Ja, men den tar jag. Det blir 12 euro. Jag är så tokig på den här. Stavgård.